Och här blir det lite jobbigare. Därför att nästa user story säger nämligen att vi ska ha en embedded product video med ID video. Och ska man importera en bild, då är det ganska enkelt. Vi har en image tag och i image taggen så refererar vi till bilden oavsett om den är extern eller lokal. Men med en video så spelar det roll vad det är för HTML-tagg vi använder. Så att det finns en HTML-tagg som heter video som vi skulle kunna använda som bara ser ut så här. Problemet med den här är att om du har den här så måste du ha videon lokalt eller på servern. Och det har inte jag i det här fallet, utan jag kommer använda YouTube-video. Och då finns det en annan HTML-tagg vi kan använda som heter iframe. Och här har YouTube gjort det jättesmidigt för oss. För att om jag går in på min YouTube-video här som jag har öppnat och går in på dela, så brukar vi kunna trycka här för att dela på Facebook eller Twitter eller kanske Instagram eller så här. Men vi kan också trycka på bädda in. Och här har YouTube faktiskt förberett en iframe. Så jag kan bara gå in och kopiera den här iframen. Ta den, lägga in den i mitt HTML-dokument. Och så får jag komma ihåg att den här ska ha ett ID också. Vi kollar vad det är. ID-video ska den ha. Så jag kan ta och lägga först. Så kan ta och göra så här. ID-video. Och så kör vi lite strukturering på det här. Det här är rekommenderat att göra om man har... Om raden blir för lång. Då kan man börja göra på det här sättet istället. För att kunna se lättare vad det är för något man har på skärmen. Sådär. Och det innebär här att den här... har ID-video. Det här kommer alltså importera den här videon som en iframe. Så om jag går tillbaka hit. Kan ta bort den där. Så ser vi här. Vi har min company logo. Vi har min navbar. Vi har min video. Och så har vi content. Grymt. Då kan vi gå vidare. Och så kan vi se att jag ska ha en form också. Ett formulär. Och då får vi gå in hit. Kan lägga den längst ner faktiskt. Det här är ganska vanligt att man har, framförallt på produktlandningssidor. Så vi skapar formulär. Och det här formuläret ska ha ett ID-form. Det ska också ha en input. Och ska kolla vad den skulle heta. Vi ska ha en input med ID-email ska man ha. Och det här kan man då tänka sig att det här kan vara för ett nyhetsbrev om man vill skriva upp sig för det. Och vi kan faktiskt gå in och faktiskt låtsas att det här är för ett nyhetsbrev. Så vi tar bort den där. Vi ska ha den sen. Vi skriver label for email. Och inuti label här så skriver vi input name email. Det betyder då att den här som är for email kollar efter namnet email. Och så hör de här ihop. Jag kan också då gå och göra så att jag skriver id är email. E, inte i. Och så vet jag att vi ska ha en placeholder. Så please enter your email. Eller vi kan säga så här. Please enter your email skriver vi där. Och så skriver vi här uppe. Sign up for our newsletter. Finemang. Vi har startat den där. Vi behöver en sak till här. Och det är nämligen så att i våra user stories. Står det här i user story nummer 10. Att the email input field uses HTML5 validation. Och vad är då det? Jo, på sådana här input-element så brukar man skriva en type. Och här kan man, ofta så brukar man använda type text. För att det är oftast det man skriver i. Men det finns också lite andra types. Det finns type number till exempel. Då kan du bara skriva in ett nummer där. Det finns också en type som är type email. Och det som är speciellt med det är att en type email, den kommer då kolla specifikt efter att vi i den här skriver in någonting som ser ut som en e-mail. Om jag bara skriver in test här till exempel. Då är det där en string. Och det är bra. Så trycker jag på enter här. Så kan jag ha ingen submit-knapp. Men jag kan bara trycka på enter ändå. Då kan vi se att jag har inget at i den här. Och en e-mail-adress ser typiskt ut som. Vi har en string. Vi har ett at-tecken.
Vi har en string till, vi har en punkt och vi har ett tecken. Ungefär så. Så om jag istället skriver in test at tester.com och trycker enter, då laddas sidan om bara för att den här leder ingenstans. Men då funkar det. Då valideras den. Jag kan inte skriva 29 heller. För det är inte en e-mailadress. Här inne så kan vi alltså lägga till någonting mer. Och om vi går tillbaka till våra user stories kan vi se att det saknas faktiskt ett input-element till. För i 11 här så får vi se att vi ska ha ett input-element som heter submit. Och det finns inte bara input-element som har type text, number och email. Utan under den här kan vi också skriva input type equals submit. Med id submit. Och det här är för testen för att de ska kolla om det finns. Om jag sparar det och hoppar in här. Kan vi se att här har vi då en submit-knapp. Så test at tester.com. Då kan jag trycka på submit. Nu händer ingenting. Och det är faktiskt för att om vi går vidare i våra user stories så står det också att when I click submit då ska jag ta till en statisk sida, en mock URL som de har fixat åt oss som heter sådär. Jag kopierar den där. Och för att vi ska komma till den så går vi på vårt form här. Båda de här inputsarna ligger inuti formet. Så på formet kan vi skriva action. Och så pressar vi in den där. Och så går vi tillbaka hit. Då skriver vi in den här mailadressen. test@tester.com. Och när jag trycker på submit nu så borde jag ta oss till den här nya sidan. Och ja, den här sidan är ju inte jättespännande direkt. Men den vi tar oss någonstans liksom. Jättebra. Sen är det inte säkert att man skulle gjort så här om man hade en riktig sida. Förmodligen, om du bara ska skriva upp ett nyhetsbrev så hade du gjort att du bara laddar om sidan och sparar den här mailadressen i databasen. Så hade du förmodligen gjort det istället. Men så står det inte just storiesen här, så vi gjorde på det här sättet istället. Och då har vi klarat ner till och med user story nummer 12. Om vi kör testen här, då ser vi att vi har klarat 13 av 16 test. Det som saknas här, det är CSS:en. Och kollar vi på den här sidan så ser den ganska tråkig ut. Så det kan vara bra om vi börjar skriva in lite CSS på det. Så vi hoppar in i den här filen.